Jaha, flickor. Här är er nya klasskamrat. Jag måste prata svenska. 18,0. Ta av kläderna nu. Eller Maja, får jag gå med ett kort exempel nu? I immer dottern sett. Gör så du bosar dig inte. Insikta snarrat. Insikt arre när han bara har cirkusdjur. Jag vill studera vidare i Uppsala. Ja, men ni kan inte samma sak som de svenska barnen. Ni måste vara här uppe för annars så dör ni ut. Men om jag inte vill vara här. Ta tillbaka det du sa! Har jag sagt? Ta tillbaka det du sa! Du är lika mycket lapp som jag! Det är tillsammans med honom i mångolgan. Han gav tillsammans med dina barn i Jirme. Jag ger sig ut med mina snö. Är det inte du som är från Lappland? Som Niklas träffade? Men då kan ju du jojka. Jodla, jojka.